löpare. Det är alltså det som jag har lyckats utnyttja. Det är att här var det två gummiband då, en på var sida. Ja. Turboaggregat,
laddluftkylarna uppe på och allt det här. Sitter så där i bilen, monterad. Själva cylinderblocket har ju då 8 cylindrar på varje sida, saxade mellan varandra, 15 grader mellan varje cylinder. Och när man då ringde man ifrån Tyskland och så undrade man om jag kunde göra en modell av det här. Och då hade man redan gjort det utvändiga gjutgodset på blocket. Så att jag sa ju det då att det går inte så, för det är alldeles för litet. Det finns inte plats för det här någonting. Och så gjorde jag en sån då. Och det där är inte så enkelt man tror. Om man tittar på tändföljden på den här motorn, den ordning som cylindrarna måste tända på, så är tändföljden denna. 1, 14, 9, 4, 7, 12, 15, 6, 13, 8, 3, 16, 11, 12, 15. Man måste vara lite relativt nykter. Men icke förty, var sak har sin möjlighet om man är riktigt envis. Och det är den modellen, vill jag påstå, världens minsta 16-cylindriga motor med 4 överliggande kammaxlar, 4 turbar i något, visserligen inte levererar tryckluft, men i alla fall. Applåder. Såg ut Gatti B35, 1929 årsmodell ungefär. Och motorn i en sån här Bugatti var ju en skönhet, eller är en skönhetsupplevelse. Ett år Bugatti var ju helt övertygad om att det skulle vara så vackra grejer som möjligt. Och då är det nu så att de också fungerar. Vi får igång den, att vi får lyssna på hur en Bugatti ska låta. Vi har ju hela Bugatti-klubben här, så att det här gäller ju att vara så noga med som det överhuvudtaget är möjligt. Det har vi inte gått på den. Och så har vi då Bugattis mästerverk med lite tur. Då ska ni få upplevelsen att höra en riktig racermotor. För så här ska en riktig racermotor låta. Om man har lite tur och allt det där andra som hör till. Och vi får höra hur en sån här historia möjligen kunde låta. Utan att bränslet detonerar och var så illa åt. Det där var, de gick väldigt fint de här motorerna. En 6-cylindrig på 1,2 liter och en 4-cylindrig på en 5-cylindrig på 1,5. Effektiv förbränning som är tyst. Det är inte lätt. Men det måste gå det med så småningom. Som då till exempel hybridbilars optimala utrymme. Och här har vi alltså då i så fall en turboladdad sittventilare. Förhoppningsvis också dubbla tändstift och allt det här som kan behövas. Den allra första flygmotor, då låter den precis så som den lät i Kitty Hawk 1903. Därför att det finns ingen som lever som har hört den. Det är i så fall en fördel för mig. Men vi ska bara... Men, den är alltså en ganska trogen kopia på en riktigt Spitfire-motor, stora flygmotorn i en
92 kubikcentimeter skala. Och ni har fått hörproppar. Och de som inte har fått hörproppar, eller tagit hörproppar, ni får liksom hålla för öronen. Ja, hej allihopa. Äntligen har det blivit dags att starta en riktig motor. Jag tänkte att ni skulle få lite mer basljud också. Vi har inte gjort det förgäves. Det har varit helt fenomenalt och fantastiskt. Jag tycker också att det är bra. Jag tycker vi var duktiga som fyllde en buss med 50 personer. Det var kölista. Men att kunna fylla Bärvallhallen med över 1000 personer, det är fenomenalt. Det har varit en högtidsstund för oss. Vi har några presenter till dig. Och det tänker Peter Bäckström berätta lite närmare om vad det är. Ja, Mr. Turbo. Aldrig hade du väl trott, nu när det inte tillverkas några Saba för tillfället med ur för vägbruk, att ditt APC-system, Automatic Performance Control, har blivit Saab Turbo Automatic Performance Coffee. Så har du, för vi vet att du inte kommer sluta att bygga motorer, du flyttar in i källaren. Här har du en turbobryggare med den combustion process du förtjänar. Och turbomuggarna finns där också. Och det du alltid har sysslat med fungerar ju. Du nämnde ju motor med variabel kompression. Den fungerar bra, för vi har nämligen bilen på museet i Trollhättan. Och den var ute och körde i torsdags. Bara så tack. Tack. För att ni kom hit. Och hoppas att det går lika bra hem igen.